Bara för att man är bisexuell betyder inte att man kan ligga med vad fan som helst. Man har ju fortfarande någon form av krav. Idag ska vi prata om bisexualitet. Men vilka är de vanligaste fördomarna enligt er om att vara just bisexuell? Alltså, jag skulle säga att den absolut vanligaste är att man är så här världens lampa typ. Alltså så här, det är liksom att man, nej men för att jag tror folk kopplar liksom fel. Folk kopplar liksom så här, okej, du kan alltså bli attraherad till båda könen som att så här, folk kopplar det i sitt huvud som att så här, okej, det betyder att du måste bli attraherad av fler människor rent procentuellt, vilket ju då betyder att du måste ligga med fler människor rent procentuellt. Men det är ju inte alls sant. Bara för att man är bisexuell betyder inte att man kan ligga med vad fan som helst. Man har ju fortfarande någon form av krav. Vad ser ni andra om fördomar? Vilka är de vanligaste fördomarna? Jag fick en fråga förut om jag bara har trekanter. Japp. Nej. Just den fördomen, vart kommer den ifrån? Jag vet inte fan. Alltså, det är väl att folk inte förstår. Så man... Jag tror att det är mycket från att typ så här porr. Ja, alltså, man jag vet ser inte det i riktigt porr. hur det är liksom med typ så här manlig bisexualitet, men det känns som att liksom när en tjej är bisexuell så är det så himla liksom, det är så himla hett och det är så himla liksom för den manliga blicken. Och det kommer ju mycket typ så här i typ låtar, typ särskilt inom rap där typ bi chicks, I do them all the time, så det liksom blir Så att men de det kan är vara bara- många på ja, en men gång precis. typ, och det är så här, Alltid så här bara trekanter, det är liksom hur vi representeras. Finns det andra fördomar? Du gör det bara för att det är trendigt också. Så många som har frågat typ, men är du faktiskt bi eller är du bara bi för att det är coolt? Och då tror måste att- man typ bevisa det på något sätt. Ja, jag tror att det där är mer vanligt bland tjejer faktiskt. För att det är många tjejer som, jag skulle lätt kunna hångla med en annan tjej på en fest. Typ, att det inte är så mycket bland killar. Det har väl kanske mycket att göra med machokultur också. Liksom. Men möter ni mest fördomar från straighta eller från hbtq-community? HBTQ-personer. HBTQ. både och. Både och. Men det uttrycker sig i lite olika former kan jag tycka. För att från heterosexuella personer så är det ganska ofta det här vi redan har varit inne på, att det är väldigt mycket så här bara, kan du verkligen inte bestämma det? Och den här liksom oförståndet. Men hos andra hbtq-människor så har man speciellt alltså, gällande Pride till exempel. Säg att man är bi och om man har en olikkönad partner. Och så kan det så här ses ner på typ och gå med sin olikkönade partner på Pride, och det är så här, alltså B i HBTQ är ju alltså bi. Alltså det är inte som att så här, vadå, jag ska bara kunna gå med en samkönad partner på Pride för Men att det ska vara, alltså, det är ju löjligt. hur mycket av de fördomarna? Nej men det är ju bara alltså, så här, man hör alltså, prat liksom i cirklar bara så här, nej men ska de verkligen vara här, och de så här, inkräktar på andra HBTQ-personers liksom utrymme, och jag bara nej men jag tycker det är helt fel. Alltså, så här, att exkludera på det sättet tycker jag verkligen inte bidrar till att liksom rörelsen går fram. Jag tycker det är jättedåligt. Ja, Amanda, har du märkt skillnad mellan straighta och hbtq-community Ja. när det gäller fördomar? Ja, alltså det är ju mer från straighta så är det ju liksom bara, det blir väl en trekant snart då, och liksom typ sånt. Och så från hbtq-community så blir det ju mer bara, så du är tillsammans med en kille, men är du straight då? Om man bara, nej jag är fortfarande bisexuell, och om jag tar med mig min pojkvän på en Pride-parad så är det för att han ska kunna stötta mig. Så att jag liksom inte behöver gå där ensam. För folk som är straight så känns det som att de tror att vi är liksom gays in disguise, och folk som är gay tror att vi är liksom straights in disguise. Att det går liksom inte att vinna riktigt. Alltså typ mittemellan. Ja, men typ, eller så här, alltså bisexualitet är ju liksom inte så här hälften av att vara gay och hälften av att vara straight. Utan det är ju en egen, alltså ett eget ting. Jag menar att folk vill sätta oss, eller alltså, man vill ju alltid sätta saker och ting och människor i fack liksom. Och det blir så himla svårt när det är någon som inte kan falla i någon av de här två lådorna liksom. Att så här, du är inte homo och du är inte straight. Vart ska jag lägga dig? Men det här med homofobi pratar man ju jättemycket om. Men bifobi, är det något ni hört talas om? Ja. Jag tycker det grundar sig nästan precis samma sak som homofobi. Alltså oförståelse för en annan sexualitet. Att man inte kan förstå hur människor kan vara lagda på det här sättet, och för att man själv inte är det. Så upplever ni att fördomarna skiljer sig beroende på vilket kön man har? Ja. Jag tror att som bisexuell tjej så är det väldigt, väldigt sexualiserat. Du blir direkt ett objekt. Det första någon tänker på, en porrfilm. Som bisexuell man så tror jag att samhällsmässigt
så ses det ner på ett annat sätt. Och det är väl rotat jag tror att det är rotat, som Alex var inne på, i samma grund som homofobi. Men hur då ser man ner på det? Att det är lite så här bara, va? Men är du bög eller? Alltså det är samma grej. Om man identifierar sig som tjej som bisexuell. Att det kanske tillåts mer. Men som Sigrid var inne på, att så här, det tillåts så länge jag kan titta på det. Alltså lite det. Det är alltid okej att ha en relation med en annan kvinna. För att en man kan titta på det och vara tänd på det. Liksom. Men det känns som att det blir liksom mindre okej när det är två killar som skulle vara ihop bara för att så här, det är inte sexigt, det är inte hett. Det är ingenting som en man, liksom, alltså, som en machokultur skulle liksom stå bakom. Att det får vara med liksom, som en sån grej. Alex, upplever du det på samma sätt? Ja, jo, det skulle man kunna säga. Men också typ att bisexuella kan ju låtsas. Kan ju bara vara med en kvinna, en bisexuell kille då, till exempel. Kan ju bara vara med en kvinna resten av sitt liv och aldrig låtsas om att man är attraherad av män också. Att man på så sätt har det lättare. Ja. Jag tänker nu att ni ska få svara på lite frågor som vi fått in. Och vi bad våra följare skicka in frågor om att vara bi. Och här kommer några av dem. Hur vet man om man känner sig osäker liksom? Ja, alltså det är väl om man gillar både killar och tjejer. Alltså om man typ tänker att men jag som tjej, men jag skulle också kunna dejta tjejer och killar. Man måste liksom utforska det. Hur utforskar du det? Ja. Nej men typ hångla lite. Man får väl liksom prova sig fram om man inte riktigt känner det liksom. Vi kör på nästa fråga. Tips på att ta reda på att någon annan är bi utan att berätta att man själv är det. Oj. Man kan aldrig veta vad som rör sig i någon annans huvud. Det enda sättet att vara helt säker, det är ju... Fråga då. Det beror på vad man har för intentioner. Varför man vill. Är det för att man är intresserad av att själv typ flörta med den? Men testa flörta då. Funkar det inte? Ja, men då kanske den inte attraherar dig eller så är den inte bi. Eller det vet man ju liksom inte. Vi kör på nästa. Hur var föräldrarnas reaktion när ni kom ut? Jag satt vid matbordet typ och bara, hörni, liksom, det var så här, vad har ni gjort i skolan idag typ? Och sen så var liksom så här, hörni, jag är bi. Och de bara, jaha, okej. Nästa fråga, nästa barn liksom. De var ytterst icke förvånade liksom. Det var föga imponerande att jag hade. Jag undrar, hur var era reaktioner? Eller era föräldrars reaktioner? Alltså jag fick båda typerna av reaktioner. Min mamma tog det väldigt väl. Shout out till min mamma. Nej, men hon ta inte illa upp nu mamma, men hon är ganska gammal relativt sett till att vara en mamma. Jag älskar dig. Men jag tror att hon på något sätt, det var inte riktigt med hennes ekvation att jag kunde vara bi. Så det var liksom, hon blev ganska chockad, men hon tog det väl. Hon var bara, okej, om du gör det, ja, kul. Min pappas reaktion var inte sämre. Men det var liksom, han tog det inte så väl. Men å andra sidan så är det typ så här, jo men det här är jag och nu är jag vuxen, så han kan ju liksom. Alltså lite så. I alla fall på den punkten. Amanda, hur var det för dig? Alltså jag har inte kommit ut för mina föräldrar. Så det blir ju den här videon. Det blir nu? Nej, men jag antar det. Alltså, för de kommer ju komma reda. Alltså någon gång kommer de ju få reda på det, antar jag. Jag vet ju att jag kommer få en bra reaktion. För det kommer ju bli den här bara, du får älska vem du vill. Och jag kommer bara, ja. Är det av någon specifik anledning du inte valt att komma ut? Alltså jag känner mig typ, jag tycker inte att jag ska behöva göra det. Ja. Men tycker ni andra, behöver man komma ut som bi? Det ligger väl hos en själv liksom. Om man känner att man behöver. Jag kände att jag behövde komma ut till min mamma för att jag har en pappa och en styvpappa som inte är som är väldigt homofobiska. Det tyngde ner mig väldigt mycket. Och jag kände att jag behövde kunna lasta av mig hos min mamma liksom. Så för mig så var det nödvändigt, och jag kommer också från en släkt där det inte är självklart att det är okej. Så att för min del så var det nödvändigt, men det är väl från person till person. Och hur var reaktionen när du kom ut? Från min mamma? Ja. Alltså det var, ja det är väl okej, men det var så här, men det här är ju förmodligen bara en fas. Du kommer säkert ändra dig när du blir äldre. Jag bara, Men jag frågade aldrig om jag inte gör det då, utan det var bara så här, okej, nu vet du i alla fall. Typ. Ja, nice. Vi kör på nästa fråga. Vad är skillnaden mellan att vara pan och bi? Alltså, okej. Tar du den? I take one for the Ja. Okej, så vad jag upplever i alla fall är att väldigt många ser att så fort när du säger att du är bi, är det så här, men varför säger du inte att du är pansexuell?
då säger du att det bara finns 2 stycken binära kön. This is not the case. This is not the case. Bisexuell är vad den personen som är bisexuell identifierar sig som. Men vad är pan för de som inte har hört det? Alltså den förklaringen är väl typ att man kan attraheras av alla oavsett kön eller något. För det är den förklaringen jag tänker att det är. Men jag tänker, alltså det stämmer ju in på mig. Men jag säger bisexuell för det är liksom, jag tycker att det passar. Jag känner mig mer bekväm med det liksom, begreppet. Och sen så är det ju enklare att säga att man är bisexuell för alla fattar det. Om man säger pan så är det liksom... Då behöver man förklara sig. Pannkakor eller liksom med det pan. Orkar liksom inte ha en utläggning i 2 minuter varenda gång man ska förklara vem man Men det känns som att skillnaden mellan bi och pan, i alla fall liksom, som jag har förstått det, är väl typ att jag som bi ser personen i frågas könsidentitet. Medan som jag som pan skulle liksom inte bry mig. Jag är inte intresserad av det på det sättet liksom. Medan jag kanske skulle vara kär i en biperson kanske skulle vara kär i en kvinna också, dels för att hon är en kvinna. Liksom. Bästa. Det var alla tittarfrågor. Tack till er som skickade in och tack för era svar. Vi kom in på det här lite grann förut, men skulle ni kunna prata om lite så här, hur representationen av bisexuella ser ut i typ film och tv? Den existerar väl typ inte Nej, liksom, precis. på ett hälsosamt sätt i alla fall. Bisexuella män finns ju inte inom Nej. media. Jo, som skurkar, men That is true. eller hur? De använder sin sexualitet som ett vapen. Ja, men typ så. Nu kan jag inte komma på något specifikt exempel, men det är ganska väl etablerat att både homosexuella har det blivit lite bättre för, tror jag i alla fall. Don't crucify me. Men för bisexuella män speciellt så finns det en trend, både i Hollywood och generellt, att bisexuella män tenderar att vara ganska så här... de tenderar att vara ganska så här sneaky. De tenderar att vara, speciellt när de är skurkar, vilket är typ så här 80% av fallen, eller 90%. Så är det väldigt så här ofta, de har ofta typ så här en attraktion till så här huvudkaraktären, som ju då ofta är en man. Men de har ofta också typ så här en antydd attraktion till typ så här hans fru, som de har så kidnappat eller någonting. Det är väldigt så här, det sägs aldrig så här uttryckligen ofta att de är bi. Men det finns ett väldigt starkt så här sexuellt mönster liksom längst ner. Vilket jag tror personligen inte är så bra, för att det leder ju också till den här, alltså någon sån här misstro mot bisexuella. Typ. Att det är så här, Att vi skulle vara onda på men eller att det är någon att så här, vi skulle vilja ja. folk illa med min sexualitet. Eller att vi är någon så här rovlevande på något sätt. Att man är direkt så här, så fort man ser så en annan människa så bara hallå. Alltså att det är inte riktigt så det fungerar. Och att man helst framstår som översexuell, alltså filmer och sånt där, att man ska ligga med allt och alla. Hur borde representationen vara? Vad har ni för tips till alla Hollywood-människor? Alltså, först och främst, bisexuella personer behöver inte vara någon som står och velar mellan det ena eller det andra. Du kan vara bi och vara helt 100% säker i det. Slutligen, vad skulle ni vilja ge för tips till någon som är bi och kanske tittar men inte vågat komma ut än? Vad skulle ni vilja Ta säga din till? tid. Ja. Det finns så mycket, speciellt inom hbtq-rörelsen, för att man ska kunna känna sig som en del av det, så ett stort krav att man måste kunna vara öppen med det. Har jag känt i alla fall. För mig var det så länge att hur ska jag kunna komma ut? Sen kände jag liksom från en dag bara, ja men det känns lugnt liksom. Då gick jag ut till min mamma och sa att jag var bisexuell. Jag satt på toa och bara, jag ska nog gå berätta för mamma att jag är bi. Så man måste nog vänta på det där och ta sin tid. Vad säger andra? Gå inte och känna att så här, du måste veta exakt var du är och exakt vad du gillar och exakt vem du gillar. Alltså här, det måste du inte. Du kommer ut som bisexuell och sen bara tänker bara, nej jag är nog pan, det är okej. Liksom, alla gör misstag. Eller, nej, men alltså, det är liksom, man måste liksom känna sig bekväm med sig själv och vara bekväm i att utforska lite. Och sexualitet är fluid. Det förändras hela tiden, uttrycker sig på olika sätt hela tiden. Guys, tack så mycket för att ni var med. Tack så jättemycket. Tack för att ni tittade. Ha det bra. Hej då!